Hej allihopa! Idag tänkte jag öppna den här. För att jag sa ju det i mina videor när jag... Den här haul-videon när jag fick hem mina rainbow-lång. Att om jag får 100 tummar upp så öppnar jag den här. Och jag har varit jättesugen på att öppna den här. Men jag har hållit mig. För att jag lovar det. Så att nu ska vi egentligen öppna den här. Så. Då öppnar vi. Och så sitter det liksom tejp här. Så att... Vänta. Och förlåt för ljuset i denna videon. Men det var som i halvvideon. Mina studiolampor har ju gått sönder. Få upp den här också. Titta den här kroken. Och de här ska man kunna ta av. Så att man kan ta av dem. Och sen hade de gjort en... De som har gjort den här. Gjort sådär i krok på båda sidorna. För ibland när man bara använder krok så måste man liksom byta. Jag tror den här blomman jag gjorde. Och sånt. Så nu har de krok på båda. Vi sätter på de här igen. Fast jag ska nog göra ett eget penngrepp till den här sen. Eller så har jag de här. Det vet jag inte än. Men de var sköna. Och man kan ju flytta dem och sånt. Så när man håller på. Så. Den fick man. Sen fick man de här. Och jag har inte riktigt fattat det här än. Men jag tror. Vänta här. Ja, för titta här. Här är fyra. Här är en, två, tre, fyra, fem. Och här är sex. En, två, tre, fyra, fem, sex. Så ni vet, om vi har gummiband. Ni vet när man gör den här. Så man snurrar den tre varv. En, två, tre. Men då måste man snurra den längre ner. Ah, det kanske är därför. Domma. Så en. Så en. Två. Och tre. Och så få ner dem här. Kanske ta hjälp av kroken och få ner dem. Hur? Så kanske. Och så får man ner dem så här. Och sen så kan man gå in med kroken här. Och så tar man ett gummiband. Sätter fast det. Dra upp. Oj. Dra upp. Sätter fast och dra. Och så när man ska gå till nästa hål så går man ner här. Alltså, jag tror. Och det är det här som alltid är det svåraste när man börjar, ja. Och så går ner där. Och så tar man nästa hål. Man kanske skulle börja vid den. Ja, ja. Det märker vi väl sen. Oj, nu åkte de upp. Man kanske ska göra på något annat sätt för att det ska hålla, men jag tror jag fattar i alla fall lite. Och så ner här. Ja, nu åkte den av. Så man kanske ska sätta fast den här på något sätt. Om jag är smart så kanske det står i boken hur man gör med de här. Men jag tror jag fattar det ändå. Alltså jag är jätteglad för det här. Så man fick liksom olika storlekar på det. Man fick en... Ska vi börja titta i boken, vad som finns i boken. Första sidan. Där visar de vad man använder den till. Ja men, ser ni? Man gjorde som jag tänkte att man skulle. Så ja. Och så visar de mer. Och det var ju det. Så jag tänkte, men visa dem hur man sätter fast. Så man kan ha den hela tiden när man gör. Så att man vet vad början och slutet. Jag tror jag fattar.
här är så coolt. Inte för att jag fattar det här, men okej. Och jag är inte så bra på att läsa heller. Jag får be någon om hjälp. Men om en del visar när man gör rund och sen så gör man nog neråt. Eller? Va? Ja. Men de visar ju liksom hur man gör här. Någonting. Och så står det. Alltså. Så att man. Först har man 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 1. Ja. Inte för att jag fattade det där heller. Men okej. Men jag tror att jag fattade det här. Ja, så blir den så. Och då stoppar man i bomull. Och så blir det en boll. Och sen så typ lite armband och sånt. De blommorna har jag ju visat er. De här. De har jag ju på min kanal. Men det är ju det som är så bra med den här kroken med. För då kan man ta av de här. Ni vet när man ska spara så många. När de knappt får plats på den andra. Så gör man så. Och sen här är ju massa andra YouTuber man kan titta på. För. Oj, här var ännu mer. Så här är typ att man kan gå in och titta på dem om man vill. Jag är inte med. Men det är bara för att jag bor i Sverige säkert. Och för att jag inte är jättestor. I något annat land utan det är bara i Sverige. Jag tror detta är ju de största YouTubersarna som håller på med liksom Loom Bands. Här var lite figurer. Så, oh. Alltså jag är jätteglad för det här. Så, men nu har vi packat upp den här i alla fall. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så nu kommer ni nog få se mig göra någonting med den här kroken sen och så. Men det var i alla fall denna videon. Så jag hoppas att ni tyckte om den. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!